I samband med Södrans lussrevy 1937, där Harry Victor som vanligt framträder som Lucia, möter han en ung kvinna som han blir förälskad i, skådespelerskan Alice Miller. Men hon är mentalt instabil, självmordsbenägen och vistas långa tider på hospital. Harry Victor försöker ofta muntra upp henne, bland annat genom att göra sin rollfigur, Dr. Skratt, för henne. Sina erfarenheter av den stormiga relationen skulle han senare komma att uttrycka i visan Kors vilket nappatag. Jag är boxare, ja, och jag jappar med svingen. Det är rysligt vilket slit det kan vara ut i ringen. När någon med mig slåss och jag får några törnar, då springer jag förstås och gömmer mig i hörnan. För kors vilket nappatag och hur vilken holmgång. Pust vilket kolar krokarna far. Jag får mig er hörring, för två står jag pall. Sen ligger jag i mattan, knall och fall. 1938 inleder Harry Victor ett förhållande med Britta Laurell som ska visa sig bli mycket stormigt. Hon försöker bland annat ta sitt liv när hon får reda på att han är otrogen med aktrisen Eva Lundström, diplomatfrun Betty Sanner, skådespelerskan Josefin Leffler, sångerskan Märta Tidblad, kallskänkan Dagmar Laurén, ambassadörsdottern Kerstin Lövås samt skådespelaren Tor Modén. De skakande upplevelserna från självmordsförsöken kom senare att ligga till grund för kupletten "Får du lov att vara en cigarr", sa indianen. Utan verkade Harry Victor alltid glad och lättsam. Men i sitt inre bar han på en djup smärta. En smärta som bara kunde ta sig ett enda uttryck. Nämligen i poesin. Många bittra erfarenheter fanns bakom melodier som "Hej, sa snickan" och "Har någon sett min sportmössa". I sin memoarbok från 1968, Victor, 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 skriver Harry Victor själv: all sann konst föds ur lidande. Vad han utmärkades av var ju framförallt en sorts entusiasm i förhållande till publiken. Det kunde ibland bli nästan lite för mycket. Ja, han tog i och spelade ut för fullt. Han var inte precis det små medelens man. Han kunde ju få vem som helst att skratta när som helst. Han kunde komma in i ett rum, där satt några samtalare, och då kunde han säga, något roligt i alla fall, och så att alla vrids av skratt. Många är de människor.